Hej, jag heter Johan och jobbar hos Flyghjälp i Linge Support. Är ditt bagage försenat? Har det försvunnit eller är det skadat? Då ska du i första hand vända dig till din reseförsäkring för en ersättning. Har du inte tecknat en reseförsäkring så kan du kontakta Konsument Europa. Om ditt bagage inte kommer fram så har du rätt att köpa förnödenheter inom rimliga gränser beroende på vilken situation du är i. Du kanske till exempel måste hyra en kostym för att du ska på bröllop. Eller köpa mobilladdare för att du inte har kvar denna. Andra nödvändiga saker kan vara underkläder, medicin, hygienartiklar och liknande. Du ska inom 21 dagar efter det att du eventuellt har fått tillbaka bagaget skicka ett skriftligt klagomål till flygbolaget. Här ska du kräva återbetalning av de förnödenheter som du har lagt ut för. Så kom ihåg att spara kvittorna. Flygbolaget kan vara skyldig att betala ut uppemot 10 000 kronor för försenat bagage.